onödigast åldern i livet. Ja, Bella bara morgondagen. Ja, men vad norr heter då är onödigast åldern? Sluta! Ha den äran innan. Idag. Men vad igår. Fan? Har du äran igår? Nej, du har inte mycket. Men jag må hon leva. Nej. Han? Du har inte mycket rätt. Har du äran idag? Du har inte mycket respekt att få det med gänget. Okej, på gymnasiekonvent. När där jag började sjunga. Hela fucking salen var med. Och då ska hon leva.